Fan vad mätt jag är nu. Men nu är vi på väg till stranden. Har precis käkat thai som ni såg på videon. Och ja, hej Todd. Hej. Vi ska tillbaka till den stranden som jag filmade i min förra video. Det är en ganska lång, fin stenstrand. Med inte så mycket människor, så det blir nog bra. Stranden. Hallå! Hallå! Där. Där har vi stranden. Där, nu har vi badat. Vi tänkte typ försöka se om det går att gå in där i den här lilla. Här kan det finnas ormar. Jo, men det går nog att gå in här. Nej, vi kommer nog inte längre än så här faktiskt. Okay, let's go back. Vi skräpar. Todd är amerikan, men han tar ju faktiskt svenska kurs nu en gång i veckan med en svensk kvinna som heter Margareta som bor här i Los Angeles. Todd, hur går det med svenskan? Med svenskan går bra. Jag lär mig mycket svenska. Jag hoppas allt är bra i Sverige med din familj. Och vad gör vi just nu? Vi är på stranden. Ja! Vi simmar på havet. Ja, i havet. I havet. Vi promenerar till Till bilen och vi kör bilen till hemma. Ja. Där var det vi försökte klättra in, men det gick inte. Vi ska gå till Hawaii. Ja, nu har vi bet oss från stranden och på väg upp till toppen igen. Och sen ska vi bara köra hemåt. Jag är så anpodd. Fin utsikt ändå. If I could tell you
skapa kallers och knäcka bröd och bästost och många gott tips. Nu är bilen och IKEA är ju faktiskt på vägen hem här, så att honestly, no secrets between us, though it's just honesty. Knäckebröd. Sour cream chips. Lax. Sån här norsk lax. Marabou. Både daim och vanlig, och sen lite smågodis, typ såna här nappar. Och sen köpte jag också sån här sås som är fett god. Citron och dill. Sen kanelbullar, det var det jag köpte idag. Flera dagar senare. Och jag tänkte väl egentligen avsluta vloggen här. Men jag tänker att jag först visar er hur man lagar sushi-ris. Och det här är någonting jag börjat göra senaste tiden. Och det är inte lika svårt som man tror om man vet hur man gör. Och innan man börjar koka så vill man först skölja riset. Typ 3-4 gånger för att få bort stärkelse. Sista gången brukar jag bara sila, eller hälla ner en sil så här. Så, då var det dags för vattnet. Och kom ihåg att vi tog 2 cups ris. Då blir det alltså 2,5 cups med vatten. Nu är spisen på full värme. Som ni ser så börjar det koka lite nu. Och när det börjar koka lite mer, då kommer jag röra om. Sen kommer jag köra på en handduk och lock, och sen så kommer jag dra ner värmen. You got the summertime love. I work for your heart all night to the dawn. You stay with they switch stars. I know you're the one. They go and they come. You like the summer breeze through the trees. You like a getaway. It's you and me. You like the summertime love. You like the summertime love. Så, det här blir slutet på vloggen. Gilla, prenumerera, kommentera. And I mean that.